du tronar på vår lovsång. Så vi ärar dig och vi prisar dig och vi offrar denna kärlekssång till dig. Välkommen till denna plats. Välkommen in i mitt öppna hjärta. Du har sagt i ditt ord att du tronar på vår lovsång. Så vi ärar dig och vi prisar dig och vi offrar denna kärlekssång till dig. Välkommen till denna. Tronar på vår lovsång. Så vi ärar dig och vi prisar dig och vi offrar denna kärlekssång till dig. Ja, Herre, vi kommer inför dig den här morgonen, förmiddagen här, och bara prisar och lovar dig, därför att du är vår kung, du är vår Herre, du är den som är vårt allt. Och vi vill bara vara inför dig, upphöja ditt namn, därför att ditt namn är högre än alla andra namn, Herre. Tack, Herre, för att du är med oss den här dagen. Du vill oss bara gott den här dagen. Jag tackar dig för det, Jesus. Amen. Hej och välkommen till Frälsningsarmén i Gävle och våran gudstjänst idag. Jag hoppas att du har det bra när du sitter framför dator eller tv eller vad du nu använder för någonting. Och vet du, Gud är med. Var vi än är, även om vi är på olika håll, så är Gud med. Och vi ska börja nu, vi fortsätter att vara inför Gud. Vi har börjat att välkomna Jesus, därför att han är den bästa som finns att välkomna. Utan honom så har vi ingenting. Och vi ska fortsätta vara i bön. Och du sitter säkert med flera bönämnen som du kanske inte kan nämna så att jag hör det, men Gud hör dem. Och vi ska ta en liten stund och lyfta upp våra bönämnen. Och samtidigt så lyfter vi upp också allting som är just nu med virus som fortfarande håller igång i vårt land och i vår värld. Vi lyfter upp människor och så vidare. Så vi tar en stund nu först och ber och lyfter upp våra bönämnen. Och Jesus, jag tackar dig, Herre, för att du är med oss. Att vi har välkomnat dig och att du är med och tar hand om oss, Herre. Och du ser precis vad som ligger på våra hjärtan just nu. Vilka bönämnen vi har, Herre. Och Herre, jag vill lyfta upp var och ens bönämnen. Det som vi sitter med. Vi lyfter upp det till dig just nu. Och vi bara tackar dig, Herre. Därför att du är en bönhörande Gud. Du är en Gud som lyssnar till bön. Du är en Gud som svarar på bön, Herre. Så vi lyfter upp varenda människa som har behov av helande, läkedom, frälsning, upprättelse av olika slag, Herre. Vad det än är vi ber om, Herre, så lyfter vi upp det till dig, och vi vet att du lyssnar, vi vet att du svarar på bön. Herre, vi lyfter också upp vårt land inför dig just nu, Herre. Vi lyfter upp alla de som bestämmer, Herre, så att de kan bestämma rätt saker, Herre. Vi lyfter upp sjukvårdspersonal och så att du kan ge dem ny kraft, ny styrka att orka med. Vi lyfter upp människor som är sjuka i corona, Herre, och som vi ber, Herre, om att de ska bli frälsta och att de ska bli friska, Herre. Jesus, vi lyfter upp vår stad Gävle också. Be att du ska välsigna vår stad och att du ska beskydda vår stad. Tack, Herre, för du tar hand om varenda en som sitter i sin ensamhet just nu. Tack, Herre, för att du möter dem. Du kan möta dem precis där de är. Jag tackar dig, Herre, därför att ditt namn, Jesus, det är högt över alla andra namn. Så vad vi än ber om, så är ditt namn högt över allt. Och du lyssnar till vår bön. Tack, Jesus. Amen. Det
Det finns en sanning som står kvar, det är namnet Jesus. Det enda säkra hopp jag har, det är namnet Jesus. Tack Herre för att vi får komma inför dig, vi får komma till dig och vi får vara hos dig. Och Jesus, nu ber jag att den här förmiddagen ska få vara en förmiddag där vi får se mer av dig, se mer av ditt ord Herre. Och jag ber, kom och uppenbara ditt ord för oss. Kom med din uppenbarelses ande över oss så att vi kan höra från dig och börja handla på ditt ord. Handla på vad du vill visa oss den här förmiddagen. Tack Jesus att du är Herre, du är konung. Och Jesus, tack. Tack att vi får älska dig med allt vad vi är, allt vad vi har, allt vad vi gör. Tack Jesus för din nåd. Amen. Jag tänkte jag skulle tala om Amos idag. Ni vet att jag, ni som har varit med i Frälsningsarmén Gävle under ett längre tid vet att jag har försökt att göra en genomgång genom Gamla Testamentet. Jag har plockat upp olika personer. Jag har försökt att göra det utifrån kronologisk ordning. Det är lite svårt i vissa lägen att veta exakt hur det ligger till. Men idag har vi kommit till Amos. Och Amos är ju en av böckerna i Gamla Testamentet. Han skrev en av böckerna i Gamla Testamentet. En av de så kallade småprofeterna. Han finns med i de 12 sista böckerna i Gamla Testamentet som kan gå under namnet 12 profetboken. Det är 39 böcker i Gamla Testamentet, allt som allt. Och de här måste man ju då liksom försöka hitta var man ska placera in rent historiskt, var, när de levde och sådär. I just Amos finns det lite definitioner på när han levde och ungefär var. Men om vi börjar med namnet Amos så betyder hans namn tyngd eller börda.
Och det är ett ganska passande namn för den här mannen, för han blev verkligen en domsprofet och det var ett tungt budskap han hade. Och jag hoppas att vi inte blir för tyngda av det idag. Han levde, eller han profeterade ska vi säga, under tiden som Ussia var kung i Juda och Jerobeam den andre i Nordriket Israel. Det säger hans första vers. Och det var 2 år före jordbävningen som han fick se syner från Herren, fick höra Herren tala. Och man är lite osäker på exakt, men det är första delen av 700-talet före Kristus. Och det finns en del som tror att jordbävningen kan ha skett 760 före Kristus. Så att ungefär där, 760-700, ja, någonstans där omkring, levde och verkade Amos. Amos kom från en by som heter Tekoa, som ligger låg, ska vi säga, 1 mil söder om Betlehem. Ungefär då 2 mil, knappt 2 mil söder om Jerusalem då. Den låg vid gränsen till den judiska öknen, så att det var nästan på ett ökenlandskap. Han arbetade som herde. Han var inte en profetlärjunge eller livnärde sig på att profetera på något vis, utan han var herde i den här Juda, i den här byn i Tekoa. Och samtidigt så fick han inte herdeskapet helt att gå runt, så att han odlade även mullbärsfikon och livnärde sig på detta. Men då cirka 760 före Kristus så hör han Herren tala. Han får profetiska budskap. Det gör att han faktiskt beger sig upp till Betlehem, som ligger lite norr om Jerusalem istället. Som var en väldigt välkänd plats i Israel. Det var precis gränsen till Israel och Juda. Det var där som Jakob hade drömt sina drömmar om himmelsk stegen. Det var där som mycket hade inträffat. Men sen Jerobeam den förstes tid hade där stått ett avgudaltare som folket hade gått och tillbett vid. Så dit beger sig Amos. Hans profetier riktar sig främst till Israel, till Nordriket, men även till Juda. Och som vi ska se så är det även lite till rikena runt omkring. Vad är det för tid som Amos lever i? 760 före Kristus, sa jag. Jerobeam den andre är kung i Israel. Det är faktiskt så att det här är en politisk och ekonomisk storhetstid i Israel. Israel har utvidgat sina gränser, vi kommer tillbaka till det så småningom, ganska precis innan faktiskt här Amos trädde fram. Och dessutom så handelsleden från Egypten upp till Assyrien går rakt igenom Samarien, alltså det Nordrikets huvudstad. Och det gör ju att det blir som en handelsknutpunkt, så att det gynnar Israel väldigt ekonomiskt. Men samtidigt så är det ett andligt och moraliskt förfall. Materialismen breder ut sig. Man bygger stora både sommarhus och vinterhus. Och man bygger elfenbenshus. Man gör så mycket som möjligt. Samtidigt då som det finns andra som är utslagna, fattiga. Man vill arbeta så mycket som möjligt. Även på sabbaten. För att kunna tjäna så mycket pengar som möjligt. Det var det, liksom det viktiga. Man lurade till sig i affärer så att man fick mer pengar än vad som egentligen skulle vara för varan och så vidare. Samtidigt så var det mängder av avgudadyrkan i samhället. Jerobeam den andre, som var kung i Israel, han var barnbarns barn till Jehu. Och Jehu hade faktiskt utrotat all balstyrkan ur Israel. Men den andra av gudadyrkan som var sen innan, den lät han fortsätta och han levde kvar i den. Och hans barn Joas och barnbarn Joahas, väldigt lika namn på de där, gjorde vad ont var i Herrens ögon. Så gjorde även Jerobeam den andra. I Sydriket, i Judarike,
Israel var ju delat, det var ju judastam och sen så de 10 stammarna i norr. I judariket så var Ussia kung, eller Asarja som han också kallas. Och han var barnbarn till Joash, som blev kung när han var 7, när prästen Jojada gjorde honom till kung. Och Joash och Amasja och Asarja, alltså hela den här linjen, det är linje av Davids ättlingar allihopa. De gjorde det som var rätt i Herrens ögon. De levde för Herren. Men det fanns avgudaltare på offerhöjder som var uppsatta, som de inte gjorde, tog i tur med, utan det fanns avgudatillbedjan i landet, även i Juda, sedan Salomos tid faktiskt. När vi nu kommer in i Amos bok så kommer vi till första kapitlet och andra kapitlet. Och där är det en genomgång faktiskt av domsprofetior över Damaskus, Gaza, Tyrus, Edom, Ammon, Moab, men också Juda och Israel. De här första är ju omkringliggande städer eller folk runt om Juda och Israel som får domsprofetier över sig på grund av olika synder de har gjort. Juda får en domsprofetia över sig på grund av att de har förkastat Herrens lag. De har fått Herrens lag, de har fått ordet, men de väljer att förkasta det. Därför får de en domsprofetia över sig. Profetian till Israel blir väldigt mycket längre och fortsätter egentligen mer eller mindre hela boken, kan man säga. Den handlar om att det blir dom över Israel på grund av att de säljer det rättfärdiga för pengar. De trampar ner de hjälplösa. De kränker rätten. Far och son går till samma flicka. De hindrar Herrens profeter från att profetera. Och om vi ska vara riktigt ärliga så funderar jag på vad är det för typ av samhälle vi lever i idag? Finns det saker av det här som kan tala till oss? Som vi behöver börja fundera på. Gud, är det någonting vi behöver vända om ifrån? Finns det att man säljer en rättfärdig? I vårt samhälle har vi ingen slaveri. Eller ja, det var ju helt fel uttryckt egentligen. Vi har ingen öppen slaveri, ska vi säga. Det finns alldeles för mycket dold. Trampar ner de hjälplösa. Ja, vad gör vi i vårt samhälle? Hur hjälper vi flyktingar? Hur hjälper vi människor som kommer till oss som inte har någonting? Hur hjälper vi dem in i arbete? Eller trampar vi på dem? Hjälper vi de ofödda? Eller trampar vi ner dem? Far och son går till samma flicka. Det kanske inte är så vanligt i vårt samhälle, men sexuell omoral finns verkligen. Hindrade Herrens profeter att profetera. Är det likadant idag? Kan man säga vad som helst för omoral, för synder? Kan man lyfta upp det och säga att vi ska vända om från det? Eller får man hela folket emot sig? Vi har ett ganska färskt exempel på ett par barnmorskor som stod upp för att jag vill inte vara med att släcka liv, jag vill vara med och förlösa liv. Nästan hela svenska folket går emot. Jesus, hjälp oss. Det finns likheter mellan Amos och vår tid. Amos tid och vår tid. I kapitel 3 så fortsätter Herren, Amos ska vi säga, och profetera. Han talar om att Israel är Herrens folk. Och det finns inga andra folk än Israels folk. Alltså då räknar han ju med både Israel och Juda. Det finns inga andra folk som är Herrens folk. Och på grund av det så kommer han att straffa dem. Och nu har det faktiskt gått, det här är 760 före Kristus. Salomo var kung på 900-talet. Han förde in avgudadyrkare. Och i Nordriket har det sedan varit nästan konstant avgudatillbedjan. 200 års tid. Trots att Herren ska vara deras Gud. Herren är deras Gud. Men så säger han i kapitel 3, vers 7-8. För Herren Gud gör ingenting utan att uppenbara sin hemlighet för sina tjänare, profeterna.
När lejonet ryter, vem skulle då inte bli rädd? När Herren Gud talar, vem skulle då inte profetera? Eller... ja. När Herren Gud gör ingenting utan att uppenbara sin hemlighet för sina tjänare profeterna. Om vi går tillbaka bara något år tidigare, fortfarande under Jerobeam den andres regering, så står det så här i andra kungaboken 14:27. Herren hade inte sagt att han skulle utplåna Israels namn under himlen. Därför räddade han dem genom Jerobeam, Joars son. Det är alltså samma Jerobeam det här handlar om. Vad händer här? Jo, Jona faktiskt hade profeterat om att Israel skulle utvidga sina gränser. Vilket då Israel har gjort. Även när det kom anfall så utvidgade Israel sina gränser. Och så står det, Herren hade inte sagt att han skulle utplåna Israels namn under himlen. Därför räddade han dem genom Jerobeam. Och så kommer nu Amos bara något år senare, fortfarande under Jerobeam den andres regeringstid, och säger, för Herren Gud gör ingenting utan att uppenbara sin hemlighet för sina tjänare profeterna. Och vad gör Amos? Jo, nu börjar Amos att tala. Gud kommer att komma med dom på grund av sättet som Israels barn lever på. När han kommer in i kapitel 4 så talar han om olika straffdomar som redan har kommit över landet. Som har varit i mindre skala men ändå kännbara. Det har varit hunger, det har varit törst, det har varit sot och rost, det har varit gräshoppor, det har varit pest, det har varit ödeläggelse. Men så avslutar han efter det. Men ändå vänder de inte om till Herren. Därför att Herrens hjärta, det kommer fram i kapitel 5 när han säger i vers 4. Så säger Herren till Israels hus. Sök mig så ska ni leva. Herrens hjärta är hela tiden, vänd om, börja leva rätt, börja leva på ett sätt som blir positivt för alla runt omkring och för mitt rike, som reflekterar min kärlek. Så Herrens hjärta är, vänd om. Men om de inte vänder om så kommer domen, för Gud är en rättfärdig Gud. Han är en rättvis Gud. Men Israel väljer att inte vända om. De till och med hatar den som försvarar det som är rätt. Den som talar om hur man ska leva, hur man ska vara, hur man ska verka för Guds rikes bästa. Den hatar de. Hur kan det ske? Jo, de vänder på hela perspektivet och säger att det som är gott, det är ont. Det som är ont, det är gott. Tragiskt när det blir så. Det blir tankebyggnader som reser sig upp. Och det som verkligen gagnar människors bästa. Därför, säger Amos i 5:13-14. Därför tiger en förståndig i denna tid, för det är en ond tid. Sök det goda, inte det onda, så att ni får leva. Då ska Herren Gud Sebaot vara med er, så som ni säger att han är. Alltså, de säger att Gud är med dem. Och på ett sätt så har de ju rätt därför att de lever i förbundet med Gud. Men samtidigt så har de valt att gå bort ifrån Guds vägar. Börja dyrka andra gudar. Börja göra saker som Gud har sagt gång på gång. Ni ska inte göra det här. Och Gud kan inte stötta det som är orättfärdigt. Han stöttar det som är byggt på hans kärlek. Därför, säger Amos, Herrens dag som ni väntar på kommer inte bli en ljus dag utan en mörkrets dag. Det kommer bli en straffets dag på grund av era beteenden. Ja, de går fortfarande till Guds hus och firar Herrens högtider. Men samtidigt så går de därifrån och lever på ett helt annat sätt. Och Gud avskyr verkligen detta hyckleri. Så han säger, jag hatar era fester. Ta bort ifrån era sångers buller. Därför att han ser hyckleriet i det. Därför kommer han, när han kommer in i kapitel 6. Därför kommer Israels folk att föras bort. Och landet kommer att falla.
kapitel 7 så är Amos några små syner om gräshoppor och eld. Men han ber för landet och Gud säger att han ska skona dem från det. Men sen kommer ett sänkelord och här säger Gud att han kommer att krossa landet utifrån det. Efter de här profetierna som han talar ut i Betel så möter han motstånd. Prästen Amasja i Betel. Och kommer ni ihåg att det var ett avguda altare som var byggt i Betel? Så troligtvis så arbetade Amasja vid det här avguda altaret. Han blir så irriterad på Amos. Han skickar bud till kungen och säger att ni måste förbjuda honom. Och så går han själv till Amos och förbjuder Amos att profetera. Och det är precis det här som Amos redan har profeterat om. Ni förbjuder profeterna att profetera. I kapitel 8 så ser Amos en syn med mogen frukt. Där budskapet är att slutet har kommit för Israel. Det är dags. Israel kommer skingras och sållas bland hedningarna. Det här var 760 och kanske framåt. Jag vet inte hur länge han höll på. Inom 40 år efter att Amos började så faller Samaria. 722 före Kristus kommer kungen av Assyrien att besegra Samaria och för bort stora mängder av folket upp till Assyrien. Juda överlever ända till 587 före Kristus. Den dom som Gud talade om, den kom. Men boken slutar på ett annat sätt. Sista kapitlet handlar om något annat. Om vi ska gå vidare i historien från 722 eller när Israels folk för bort eller 587 när Juda faller, så kommer faktiskt Juda tillbaka på kanske 500, slutet av 500-talet före Kristus, 400-talet. Och så att när Jesus kommer vid år 0 så är de i sitt land. De får vara där. Men år 70 så faller Jerusalem och Israels folk blir splittrat och skickat runt ut över hela världen. De blir verkligen sållade bland hedningarna. Ända fram till 1948. Men jag ska gå tillbaka lite grann först. För i avslutningen av Amos bok så talar han om ett löfte om att Davids fallna hydda ska resas upp igen. Det här alltså, han profeterar 760-talet före Kristus. Davids hydda regerar i Jerusalem ända fram till 587 faktiskt. Så är det Davids ättlingar som regerar. Så att när Amos profeterade så är det en Davids ättling som sitter på judatron. Men han talar om att Davids fallna hydda, han talar om att de ska falla, men att det kommer att resas upp. Och efter 587 så är det ingen riktigt av Davids släkt som blir ledare, som blir kung över landet igen på det sättet. Men en dag så är det en man som heter Josef. Han är av kunglighet, han är av Davids ett. Han är förlovad med Maria. Och Maria är också, fast på ett annat håll, på en annan väg, också av Davids ett. Och Maria, innan de gifter sig, föder barn därför att den helige ande kommit över henne. Som en Jesus Kristus själv. Jesus är av Davids fallna ett. Jesus, han dör på korset. Han uppstår igen på tredje dagen. Han får tillbaka till himlen. Men genom hela Bibeln så har vi löfte efter löfte efter löfte om att Jesus ska komma tillbaka. Och han ska regera i evigheters evighet. Jesus Kristus är Davids fallna hydda som ska resas upp och regera i evighet. Genom hela skriften så talas det om detta. Och avslutningen
verkliga avslutningen av Amos bok så att lägger ihop de här Israels barns återkomst till landet 1948. Och som dess, sen dess har Israels barn kommit från hela världen tillbaka till landet. Det står så här i Amos 9:14. Jag ska göra slut på mitt folk Israels fångenskap. De ska bygga upp ödelagda städer och få bo i dem. De ska plantera vingårdar och få dricka vinet från dem. De ska anlägga trädgårdar och få äta deras frukt. Jag ska plantera dem i deras eget land. De ska inte mer ryckas upp ur det land som jag gett dem, säger Herren din Gud. Och jag tror att vi lever i den tiden när Gud håller på att upprätta. Men en dag vet vi att Jesus kommer och kommer tillbaka. Och då ska han regera. Han som är av Davids fallna hydda. Och Jesus genom sin död på korset och sin uppståndelse. Han har fört in det som är full upprättelse. Full förlåtelse. Så det sätt som Israel levde på, det kan de få fullständig förlåtelse för, därför att Jesus har gjort det. Men grejen är att Jesu förlåtelse, Jesu död, Jesu återuppståndelse, hans förlåtelse, det gäller inte bara det judiska folket, det gäller även oss andra. Det gäller numera alla människor. Alla människor kan få del av Jesu förlåtelse. När vi tar emot hans förlåtelse. När vi tar emot hans frälsning och säger: ja Jesus, jag vill ha dig som Herre. Jag vill leva för dig. Jag vill leva utifrån ditt ord, utifrån dig. Då vill Herren komma med sin upprättelse, sin förlåtelse och sin fullständiga frid till oss var och en. Vi ser ett land, jag kan inte säga vad orsaken är, men vi har en tid just nu som är väldigt annorlunda med en pandemi och alltihopa. Och mitt i det så har vi val att välja. Vi kan välja att fortsätta leva som vi alltid har gjort, eller vi kan välja Jesus. Jag tänker vända mig till dig. Jag tänker ge dig mitt liv. Jag tänker börja leva för dig. För när vi gör det så kan vad som helst hända runt omkring. För då lägger Gud sin frid och sin trygghet på insidan av oss. Jesus Kristus är Herre. Tack Jesus att vi får komma till dig Herre. Vi kan tycka att Amos bok är lite jobbig, lite besvärlig och mycket dom och mycket elände. Men Herre, mitt i det så har du en väg till upprättelse, till återupprättelse, till förlåtelse. Och Jesus, jag ber för oss var och en av oss som hör och som lyssnar och ser. Herre, jag ber, hjälp oss att söka dig mer och mer och mer och mer. För Jesus, du är den högste, du är den största. Tack Jesus att vi får älska dig så mycket. Amen. Rena mig och gör mig mer.
vill bara tacka dig. Tack, tack Jesus. Tack, tack Jesus. Tack, tack Jesus. Jag vill bara tacka. Jag